Det är dags att testa på det den här bilen är tillverkad för. Gjord för? Kör bana. Men innan vi drar kör bana så ska du få åka med i den här. Ja. För jag vill ha din reaktion så att folk förstår hur det är att bara sitta i den här bilen. Ja, det blir spännande. Eller hur? Ja, vi ska se om jag kommer i och kommer ur. Jag körde ju faktiskt från Malmö upp hit till västkusten. Man måste ju höra, vad heter det? Du behöver inte veva ner. Nej. Du kommer märka att det räcker. Du kommer märka nu. Mm. Och förstå varför det kommer vara jobbigt om jag ska köra den här till Österrike. Ja. Nej, men jag svängde upp hit, körde förbi här och stannade hos er på västkusten. För att det är bara 2 timmar vidare till Norge. Mm. Det är ju som vi inte har stängt. Kolla här nu hur nära vi är till att få lov att gasa som vi vill. 1493. Nu låter det som vi inte har vevat upp bakrutorna. Nej, det är... Förstår vad jag menar. Det här känns ju som att det här ska ha hjälp. Den är så hård. Ja. Och komfort låg och vet jag inte riktigt om det är något som existerar i den här bilen. Det är det som ska bli så kul att känna på banan nu. Jag tar och svänger allting helt brutalt bra liksom. Jag kan tänka mig att det är som att stryka. Det är ju en rallybil. Den ska ju inte gå på vanlig väg. Den ska vara på banan. Eller hur? Ja, ja, visst. Då är det, det är ju svinroligt. Alltså, det du ska göra nu är något helt grymt. Det blir ju som att köra go-kart fast lite mer närmare Formel 1. Ja, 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 visst. Absolut. Vi kan rekommendera en sån här. Till de som vill köra banan. Ja, precis. Det är inte de som ska ligga på pendeln. Nej, det är ingen pendelbil. Ja. Det var kul att du fick åka med, men det är som Jan säger, eller som jag också säger, det är liksom, det här är ju en bil för att köra på bana. Det är ingen bil för att köra roadtrips. Nej. Men jag vill ju göra dumma grejer, så jag får testa på den här. Absolut. Du, tack för turen. Ja, det var lilla. Fint. Det är remmen där. Man drar den så här. Jaha. Åt det hållet. Allt för att spara vikt, vet du. Det är viktigt. Ja, det är klart. Där touchar vi 150 mil. Bilen är inkörd. Motorn är 87 grader, så alldeles strax. Jag trycker plattan i mattan. Jag gasade upp till 5000 varv med Jan i bilen. Och ni förstår reaktionen på honom vid 5000 varv. Tänkte nu när jag ska köra till 9000. Nu är det som så, bilen är varm. Och kör vi 9000. Vad är det där för ljud? Oh my god! Det är helt sjukt! Jag ser så mycket fram emot att ligga och trycka 9000 varv imorgon på banan. Gustav ska med. Och en annan överraskning som vi ska hålla på fram tills vi kommer fram till det lyxiga hotellet i Norge. Som Porsche har bokat in då till det här eventet. Det är en ascool överraskning. Jag kan säga som så här, att det här är en grej som inte händer alla bilägare. Så mycket kan vi säga. Nu ska jag köra 2 timmar här med mina 9000 varv. Vi är i Norge och då gäller det att hålla hastigheten medan vi trycker på pedalen. Jag kan inte norskt, men det låter det säkert kämpegrej där det är bara. Det positiva med att köra här i Norge är att min förbrukning har aldrig varit så här låg. 11,2 är vi ner i. Och jag tror att i nästa video, då tar vi den här bilen till Alperna. Jag har fått feeling, jag vill fan av mig köra de här vägarna. Kolla! Här ska vi bo! Fan vad nice! Nu ska jag köra längst ner i det här garaget. Och där nere kommer ni få se överraskningen. Den står och väntar på jag nere i detta garaget. Det är min gamla bil! Det här är hemligheten! Hemligheten är att killen som köpte bilen av mig sa att ska du åka till Norge, Emil?
Då åker jag också dit. Min gamla bil och min nya bil möts på samma ställe, så det är klart som fan jag ska parkera bredvid den. Jag har dock aldrig saknat en bil så mycket innan som jag saknar den här bilen. RS. Det är så jävla kaxigt. Gamla möter nya. Nu när jag ser den så ångrar jag sjukt mycket att jag sålde den. Alltså den är så brutalt vacker. Och så ingen takbox nu, helt svart. Alltså det här är så sjukt. Det var jobbigt att runda och se den. Drömgrak sa de två. Jävla packåsna blir när man reser med mjuka väskor. Ska vi lämna dem och gå upp och träffa på killen som köpt bil? Jag har bara pratat telefon med honom. Ja, alla dörrar är inte röda. Förutom till de rummen som ligger här längst ner. Det kan ju betyda att det är skitbra rum eller jättedåligt. Vi får se. Oj. Okej, ska vi se. Jävlar vad vackert här var. Varmt välkommen till Norge och Hotell Son Spa. Vi hoppas att du kommer få en fantastisk eftermiddag med avslappnande spa, god middag och trevligt sällskap. Imorgon väntar en hel dag på banan med mycket fart och adrenalin. Återigen, välkommen. Så det är tre rätters middag idag. Först är det spa med den här sjuka utsikten. Och först ska jag ner och möta upp killen som har köpt min bil. Jag har inte träffat honom i verkligheten än. Så jävla gitt. Jävlar vad redo jag är. Alltså jag är så taggad men också så jävla nervös. Nu är det spa-dags. Jag har tydligen glömt min hårddisk och min datorladdare på västkusten. Jag är så jävla virrig. Sicke. Man vill ju hoppa i havet också ju. Och sen basta lite. Wow. Vad är det här för spa? Det är en lucka i marken. Det var bastu. Kolla här, du kan simma in. Men det är där borta. Nu ska han i. Han får hoppa i där. Och sen simma in runt hörnet. Åh, fy fan vad klassigt. Oh my god. Nu ska jag stänga luckan. Spat var 10 av 10. Typ som det här. Ni vet när man ska ta tvål och så råkar man ta den som inte är tvål. Och så är man lite stressad. Så flyger det ut över hela sig själv. Det hände mig precis. Så att nu får jag byta. Byta om. Men jag tänkte gå in på något lite positivare i alla fall. Innan jag springer ner på middagen. Och det är en grej som jag kan göra härifrån. Men alltså Vilma i lägenheten, som hon tycker om väldigt mycket. Och som jag också uppskattar såklart. Men jag får liksom lite bonuspoäng. Och det är att när jag hjälper Vilma med städningen. Så vi hoppar till Stockholm ska ni få se vad jag pratar om. För det är så jävla lyxigt. Den här videon är nämligen ett betalt reklamsamarbete med Dreamy. Vi har fått hem en robotdammsugare. Och det här är inte bara vilken robotdammsugare som helst. Utan den här gör faktiskt jobbet. Start cleaning. En grej som är väldigt fascinerande med den här, som gör att den passar extra bra hos oss, det är att den kan ju fan med ta sig över alla kanter och allting. Och det här är ingen liten kant på det här gamla golvet. Och här bara kör den rakt över, utan problem. Det är ett geni som känner av att det är en matta här. Nu hör ni att nu blir jag tystare, för nu är den av mattan. Alltså den går igång på extra sugning då liksom. Nu går den igång igen. Och så stänger den av mopparna automatiskt. Någonting som gör Dreamy L20 Ultra extra unikt, det är moppförlängaren. Det låter lite kul, men det gör så att den kan göra rent ytor utanför roboten. Ytor som tidigare har varit svåra att komma åt med just robotdammsugare. Och det bästa är att den har inte bara en mopp, utan den har två. Och de roterar också och verkligen typ polerar golvet. Det här är inte bara en basstation där vår lilla Wally som vi döpt till laddar, utan han tömmer på smuts och fylls på med vatten till mopparna. Men det coolaste av allt är att den har en funktion där den gör rent mopparna också. Så när han kör runt här så blir de på skit igen. Då åker han in i sitt lilla hem här, den här stationen, och tvättar rent sina moppar. Och den har vattentankar och behållare som gör att du kan dammsuga upp till 75 dagar utan att behöva göra någonting. Så jag dammsuger ju här när jag har vägt mina 75 dagars
roadtrips och grejer. En till funktion som gör att den passar extra bra hemma hos oss, det är att den har en sugkraft på 7000 PA. Det säger er antagligen lika lite som mig om ni inte jobbar med dammsugare och grejer. Enklare sagt så suger den väldigt kraftigt så att man kommer åt skiten i springorna. Vilket vi har ganska många av i våran lägenhet med gammalt originalträgolv. Det finns mycket avancerad teknik i den här robotdammsugaren, så den här videon kan bli hur lång som helst. Den har liksom till och med en kamera och en högtalare. Kolla här, den ska visa, det är skitkul. Jag kan skrämma Vilma när hon sitter och jobbar. Man får först slå in en kod så liksom inte vem som helst kan göra detta. Kolla nu, där har vi Vilma, han sitter och jobbar. Så man kan se exakt var den är, liksom, om det är något, om den har kört fast i någonting eller sådär. Och sen har vi här micken. Går det bra med... Jag vet att ni är minst lika nördiga som mig när det gäller bilar, prylar och grejer. Och det här är det absolut bästa som jag har fått hem på väldigt länge. Nu är det jag som sköter dammsugningen och städningen här hemma. Samtidigt som jag kan sitta och dricka kaffe och jobba och chilla. Så glöm inte att klicka på länken i beskrivningen. Jag är också sugen på en riktigt bra jäkla robotdammsugare. Jag är helt lyrisk faktiskt, det blir riktigt bra. Dags mot banan. Panaman har redan hunnit dra här nerifrån. Det var jag, sköna turbo-essen här nere. Jag har fått låna hjälm av Gustav igen. Så nu kommer man se riktigt proffsig ut när jag kör. Kör en G4 RS med en Porsche-brandad hjälm. Det är tur att han, Jonas, som har köpt min bil, inte heller kört bana innan. Annars är alla andra rutinerade gamla banförare riktiga rävar. Kör rakt fram i rondellen. Den här dimman känns perfekt för mig som inte har kört så mycket. Jag vet inte om man ens startar när det är så här dimmigt. Dimma lär ju lätta. Klockan är bara 08.54 just nu. Kör vi in här. Alltså fan vad jag är peppad. Det är så jävla cool. Så jävla mäktigt att börja köra på den här banan som alla har skrämt upp mig för. För man kan tydligen komma upp i 260-270 med den här bilen innan en sväng. Vilken kul, ni känner igen. Ja! Tjena, tjena, tjena. Är du redo? Det var jävligt dimmigt. Ja, jag vet, jag vet. Vi måste få på själva klistermärket. Jag vet, men vi har ju så jävla mycket flugor. Det är bara att sätta på, eller? Ja, gör det. Har du något att ta av med, eller? Nej, jag har bara en duk. Åh, du stackars din tröja! Där, ja. Snyggt. Nu är jag välkommen in. Woo! Jävlar vad fett det ser ut, kolla. Det här är en stor bar, det känns fast som att jag ska köra Formel 1, typ. Alltså, vad tror du om mina chanser idag då? Det blir varvrekord på utvarvet. På utvarvet? Jag bara håller stumt. Det är nya däck. Och jag har din hjälm igen som vanligt. Ja, och nu har jag handskar också. Ja. Så varje gång så tar jag lite mer grejer av Gustav. Ja, men det heter. Eller hur? Nästa gång kommer vi med skor också. Ja. Tar jag hans varvtid till slut. Ja, dräkten. Då jävlar. Så ut som Top Gun liksom. Track days och bilkörningen generellt passerar tids. Det är så sjuka bilar här. Guided driving här nu, så nu ska jag köra liksom bakom. Ska vi gå igenom allting? Ska de berätta var vi ska ligga och sådär. Då kör vi ut. Där framme är min gamla bil också. Jag startar en och en halv meter. Kommer in till Artex. Rullar på ner. Och ut mot vänsterlidan igen i en mjuk fin linje. Kommer upp i svängarna här uppe. Här behöver man inte bromsa så mycket. Nu är det dags att kolla på sista svängen. Angst, ångesten. Här ska man tydligen, vissa bilar kommer upp en annan typ 300 sådär. Ja, vad han sa, 270. Framförallt när ni är här nere, vrid upp blicken. Titta dit ni ska. För har ni blicken på fel ställe här så kommer ni aldrig komma in till den där Apex-konan där uppe. Och som vi sa innan, så fort ni känner att ni håller på att tappa bilen lite grann åt något håll, understyrning eller överstyrning, bromsa. Ska vi köra efter honom lite snabbare så man får känna lite vad det går för innan det är dags att köra själv och trycka på. Jag kan säga att det här har varit jättelärorikt. Och sen har jag filmat lite också, jag har försökt lyssna så mycket som möjligt och lära mig liksom, för det är viktigt att ta in detta.
Men till alla som har Porsche, alltså anmäl er till en sån här barndag med Porsche. Det är skitkul att lära sig liksom. Fan, vilken stor bana detta är om man jämför med Gelleråsen som jag åkte på. Alltså det känns som att vi är på en Formel 1-bana. Vi är klara med första rundan av Guided Driving. Vi ska köra en runda till med Guided Driving. Det här var gett det där. Fan, vad fint på låten. Sådär, ska vi trycka sen? Är du taggad eller? Ja, fy fan vad kul. Lyssna på det här, kolla. Det är gungan. Det blinkar i bromsljuset. Lyssna nu när det här kommer med GT4. Nu. GT3-touringen, jävla fint. Den där GT3-touringen, den gröna. Ja, den var totalt helt. Nu ska vi se om man får på oss alla grejerna. Det var ju en liten sån här, jag fick ju. Det ser så jävla coolt ut. Mina damer och herrar, det handlar bara om hur man ser ut, inte hur man kör. Så, jag är fan nervös nu. Det här blir en upplevelse, mina damer och herrar. Kör vi. Mina första varv på bana är klara. Fan alltså. Det, man får liksom, man bara pushar sig hela tiden. Det är skrek i däcken. Jag vet inte hur mycket man tog upp på GoPro. Det var någon gång jag trodde fan jag skulle köra av. Alltså, jag bara pushade allt jag kunde. Det roliga är att när man kommer in hit så är alla lika taggade. Det är alla lika mycket adrenalin. Jag bara, jag tryckte där i den svängen. Det gjorde det. Alltså, det känns som att du tar bilen hårt när man kör. Gummor och sånt. Sen när man går ut och kollar så bara ser allting fine ut. Liksom. Det är en jävla maskin till bil. Så ska vi käka lite lunch. Lät det natt när jag körde. Så var det. Lät som en symaskin när du kom. Exakt. Dags att köra lite bana här nu då. Vad sa du precis? Att det är skithålt där ute. Nu när du kommer ner för backen. Så åk fan inte på det svarta. Åk inte på det svarta där det är gummi och asfalten. Alltså där det är gamla spår liksom. Ja, men du kommer se där de har driftat med bilarna. Där vill du inte vara och leka. Då är det nog av. Okej. Fan vad du skrämmer upp med det. Nej, men det är nog för det. Woo! Nej, för fan. Lite för små bollar på den där kurvan såg det ut som. Men det finns något att jobba på skulle jag säga. Jag hade fan glömt att knyta skorna. Och jävlar, alltså jag höll på, det kändes som att jag skulle sladda runt med bilen. Det var så jävla halt. Jag har det på film på den, man bara hör hur det skriker i bakdäcken. Ja fan, alltså det var ju fan, det var lite obehagligt. Men jag får ta lite vila nu då för jag kör ut nästa varv. Väl bil. Hur många watt kan du ladda med den? 800. Det är fan grymt. Det går fort. Ja det går jävligt fort. Ja det här är ju nästa för mig nu. Du hoppar in i kupp direkt eller? Ja, jag kör direkt alltså. Ingen sportsgratt, ingenting. Det är detta direkt. Detta eller inget. Så där hade jag velat ha på min. Jag tycker det ser så kaxigt ut när vindrutetaken är i mitten. Ja, det är fint. Okej. Okay. Ja. Ja, kör då.
tackar. Ja, lycka till. Tack. Vad tyckte du? Hur såg det ut? Jag vågar fan inte köra så fort här nu. Alltså. Nej, men det är ganska hårt. Det såg fint ut. Och jämfört med de andra liksom, är det typ samma eller ja, lite långsamt? Ganska likt. Ja, det är det. Det var sjukt kul alltså. Men jag, fan, det är stor skillnad. Det var ju roligare när det var torrt, om jag ska vara ärlig. Ja, det är lite svåra förhållanden med, i alla fall med de här downloaddäcken du har fått. Gamla bilen. Och nya bilen. Jag ska vara helt ärlig, jag saknar den. Den är så jävla fel. Här har vi Batmobilen i fullt ös. Fan vad fint. Så. Pack in i Daily Driver. Fan, den här kan allt. Den kan köra på bana, den kan ta hand om alla mygg. Och nu ska den även testa på Alperna. Det är perfekt. Ja, det blir ett äventyr att köra den till Alperna. Alla har sagt att jag är sjuk i huvudet som ska göra det faktiskt. Nej, det är normalt. Nej, det är du och jag som tycker det är normalt. Det är ingen annan här. Nej. Men fasen var bra när du gick på banan. Det var riktigt kul. Jag har mycket att lära från den här mannen och de andra. Men det var väldigt kul. Alltså jävla kul det var. Ja, det är så kul. Det var lite jobbiga förhållanden nu när det är blött. Det var synd att jag bara fick liksom de uppvärmningsgrejerna med tårt. Ja. Sen när man väl fick lite blodad tand, ja då fick jag ju slapp. Jävlar, här sitter gummi. Ja, det är det. Det är därför man ska ha PPF. Ja, ska jag köra till Malmö. Det var så kul. Ja. Jag ska sen imorgon ska vi upp 7 och köra till Österrike. Så tack som fan för att ni kollat på den här videon. Glöm inte att trycka på tummen upp. Så ses vi om bara någon dag igen när jag är på väg till Alperna med den här bilen. Fy fan, jag är redan trött i huvudet. Ja, vad är det med info?